Hasse Eklund, match mot Elfsborg står i hörnet. Hur är känslan i gruppen? Ja, men det är bra känsla tycker jag. Vi hade ju 11 dagars ledighet och sen så har vi tränat på ganska tufft efter det. Och man kan se på grabbarna nu att de vill att det kör igång igen. De har sett ut som kalvar på grönbete här tycker jag. Det har gått drygt en månad utan allsvensk matchning. Vad har ni gjort under uppehållet? Ja, vi har varit lediga då 11 dagar. Sen har vi spelat lite matcher i U21. Vi hade en turné med Markaryd och Halmstad och sen så har vi mött Brönnby. Och sen så har vi haft en hel del fysträning, så det är det vi har gjort. Vad tycker du om insatserna i de tre matcherna du precis nämnde? Ja, men jag tycker det har varit okej faktiskt. Markaryd och Halmstad, den turneringen, så blir lite hackat med två perioder mot olika lag. Men vi har ändå kunnat titta på en del bitar av vårt spel som vi har jobbat vidare med från våren som inte var tillräckligt bra. Några bitar som var bra. Vi har försökt förstärka lite. Matchen mot Brönnby blev riktigt bra med spel i högt tempo. Och många frågor ställdes i försvarsspelet som jag fick svar på. Imorgon är det match mot Elfsborg. Vad är det ni ska se upp med i Elfsborgs spel? Ja, men Elfsborg är ett duktigt lag. De gillar att hålla bollen. De är rätt så snabba på anfall också tycker jag. Mycket djupledsspel. Så att sett som lag och som förening så är det en stabil klubb. Det gäller ju såklart att se upp med deras djupledsspel först och främst tycker jag. Och det får vi försöka hantera på ett bra sätt. Vad ska ni göra för att bemästra det? Ja, förhoppningsvis så det vi kan börja med är att försöka ha bollen lite mer än vad Elfsborg har. Lägga fokus på vårt eget spel och ha försökt ha ett bra bollinnehav. Och sen så när väl Elfsborg har bollen att vi försöker krympa ytorna och göra det svårt för dem och en aggressiv press och inte låta dem få för mycket tid med bollen och välja den bästa lösningen utan välja en sämre lösning. Hur är läget i truppen? Ja, men det är väl ganska bra tycker jag. Det är Hakim är avstängd och sen så har vi lite småskavanker på Tobias Karlsson och Gadsway som är lite osäkra, men annars så är vi friska. Drygt 4000 biljetter i förköp. Den som tvekar, vad du säger till den? Ja, jag tror att det blir en underhållande match. Den som tvekar han får skylla sig själv. För det kommer bli en sevärd och underhållande match här på IP. Lycka till. Tack.